Karin Pettersson heter jag och är marknadsansvarig på Kranpunkten då. Jag ska berätta lite om vårt hållbarhetsarbete. Jag kan säga att jag är marknadsansvarig. Vi har också en hållbarhetsansvarig som jobbar med det här, de här frågorna ständigt då, så att säga. Hon kunde inte komma ikväll, men jag ska göra mitt bästa för att berätta om hur vi jobbar. Tänkte börja med lite korta bakgrundsfakta först också. Kranpunkten, vad vi gör? Jo, vi sysslar med uthyrning av lyftmaskiner till kunders olika projekt inom bygg och industri. Det kan till exempel vara bomliftar, saxliftar, billiftar och bygghissar och sånt. Och vårt företag har en nischposition inom maskinuthyrningsbranschen. Och inom den delen då är vi ett ledande företag. Vi startade här på Bjärehalvön 1989 och går vidare. Vi har sedan dess då vuxit, så att vi finns nu från Malmö i söder upp till Uppsala i norr, och vi har totalt 8 depåer. Vi har nu en maskinuthyrningsflotta på upp till 4000 maskiner kommer vi ha i slutet av året. Vi omsätter i år ungefär 400 miljoner och vi har 110 anställda. Och det här med hållbarhet då? Ja, det togs inom Kranpunkten på tidigt stadiet ett beslut om att verksamheten skulle vila på ett bra ledningssystem. Och det innebär att vi sedan i början av 2000-talet är certifierade inom miljö och kvalitet. Och efter det har också följt en arbetsmiljöcertifiering. Och de här certifieringarna, det har gjort att det under en lång tid har varit väldigt naturligt för det här företaget att diskutera hållbarhetsfrågor. Och ambitionen har hela tiden varit att man ska vara ledande i branschen. Och så även då inom hållbarhet. Och nu är ju då siktet inställt på att åstadkomma en helt klimatneutral verksamhet. Under 2021 så har vi släppt vår första hållbarhetsrapport, och i den då så delar vi med oss av hur vi arbetar med hållbarhet. Hur vi ska jobba, sträva mot det här målet och vilka åtgärder vi vidtar och vilka utmaningar vi möter på vägen. En central del i den här hållbarhetsrapporten kretsar ju då kring väsentlighetsanalysen. Och där är vår klimatpåverkan ett prioriterat område. Vi sysslar med att transportera maskiner från våra depåer till våra kunders arbetsplatser. Det är mycket transporter. Och därför är ju naturligtvis då transporter högt upp på den här listan över områden som väsentligt påverkar vår hållbarhetsavtryck. Men naturligtvis så är ju också vår maskinpark, våra fordon, vår avfallshantering och vår energiåtgång viktiga områden. För att åstadkomma skillnad inom de här områdena så driver vi på vårt hållbarhetsarbete framåt i den takt som samhället och tekniken gör det möjligt. Vissa saker kan vi påverka själva, men väldigt mycket måste ju naturligtvis ske i samarbete och samverkan som vi pratat om här tidigare. Och för oss är det väldigt, de som vi har nära, det är ju våra maskinleverantörer och det är våra transportpartners. Vi har till exempel ett mål om att minska, eller att 80% av de transporter som sker via våra logistikpartners ska ske med alternativa bränslen i tanken. Och för att komma framåt inom ett sådant område så krävs det att vi har en gemensam ambition om att sänka koldioxidutsläppen och att vi verkligen jobbar tillsammans då för att uppnå det här målet. Vi arbetar också för att ställa om vår maskinpark till mer eldrivna liftar och maskiner och hybrider. Och de krav som vi själva ställer på oss inom det här området, det blir också till krav på våra maskinleverantörer så att de kan utveckla och tillhandahålla den här typen av maskiner.
En åtgärd som vi har genomfört då helt på egen hand, det är att vi numera så långt som det bara är möjligt och går tankar våra fordon och de maskiner som har förbränningsmotorer med det alternativa bränslet HVO 100 då. Och via en rad olika åtgärder, jag ska inte räkna upp alla här då, så påverkar vi också själva då minskningen av vårt avfall och vår energiåtgång. Vi sätter till exempel upp solceller på taket på de depåer där det är möjligt. Hur långt har vi då kommit i det här arbetet? Ja, här är ett axplock av de mätpunkter som vi har. Utav allt bränsle som tankas i maskinerna är nu 80% HVO. 83% av vår maskinpark består av maskiner med eldrift, antingen som enskild drivkälla eller i kombination som en hybrid. Och i våra investeringar inför 2020 så var 83% elmaskiner eller hybrider. Vi har minskat vår energiförbrukning med 25% under de senaste 5 åren. Vi har minskat vår volym av spillolja och batteriavfall med 14%. Vi har en bit kvar till målet då, det här att 80% av våra partners transporter ska ske med alternativa bränslen. Just nu ligger vi på ungefär 55% där. Och vi arbetar verkligen hårt med den här transportfrågan. Och för en liten tid sedan då så presenterade vi en nyhet inom det här området. Och det är så att vi tillsammans med vår logistikpartner Sveroc har investerat i en eldriven lastbil. Och den här lastbilen, den ska i första hand då transportera Kranpunktens eldrivna liftar till kunders projekt inom miljözon 1 i Göteborgs innerstad. Och den här ellastbilen, den är den första i sitt slag i Sverige för den här typen av uppdrag. Och den är också den första i Sverige som, eller den första ellastbilen överhuvudtaget, som får en sån här typ av påbyggnad som ska byggas på den här. Det kommer ett flak, det kommer en vinsch och det är en ramp. Och det är vi naturligtvis jättestolta för, vår första. Och för Kranpunktens kunder så innebär det här ju ett nytt erbjudande. Vi kan alltså erbjuda en helt elektriskt alternativ med en hyrmaskin som laddas och drivs på grön energi. Som transporteras ut till kundernas arbetsplatser helt utan utsläpp. Och för oss som företag så är det ju då ett första steg mot möjligheten att kunna ta ansvar för hela kedjan i affärsmodellen. Och det är ju därför också naturligtvis den här satsningen är en stor och viktig del och en milstolpe i vårt arbete mot att bli klimatneutrala. Ja, tänkte avrunda där faktiskt. Tack så mycket. Och säga att vi ser fram emot ja, men vi ser fram emot erfarenhetsutbyte inom ramen för konsortiet. Ja, det är inget tecken om att ni har saker att bjuda in i konsortiet. Jag har en fråga. Mm. De här fantastiska siffrorna, för det är ju med minskning och övergång till HVO och eldrift. Och 5 års minskning, 25% energi. Ja. Har ni samtidigt, ledande fråga, haft en tillväxt i firman? Ja, det har vi. Det har vi. Ja. Det tycker jag är en springande punkt. Ja. Alltså här är en firma som har tillväxt samtidigt minskar sin energiförbrukning och sina utsläpp. Vi skulle nog säga att det här är en förutsättning för att kunna driva verksamhet. Och det är ju våra kunder som driver oss också. Så att det ena ger det andra, det går inte på något annat sätt. Liksom. Så att,